angels gathered in their masses, just like witches at black masses. Oh, Lord, yeah. Kolla, kolla, så ser ut. Uff. Det här ser inte bra ut. Välkomna. Välkomna till en ny video. Då är vi inte på gymmet. Nej. Vi är där jag bor här. Nej, men vi satt precis med ett snackade i ett möte, så lite intressanta grejer på gång där. Vi kan inte säga så mycket mer än, men det kommer framtiden. Men nu får du åka med BMW:n. Nu ska vi åka med här i BMW:n. Vad är det för BMW? 316. Vad jävlar. Ja, men ska du berätta då, vad ska vi göra i den här videon? Nej, men jag tänker alla vi kommer göra varsin hamburgare. Och det kommer gå ut på godaste hamburgare och mest... Jo, men den ska vara godast. Godast ser bra ut och ett plus är om det är mycket kalorier då. Vi kommer köpa basingredienserna på bröd och köttet då. Samma kommer det vara i alla. Men sen utöver det så får vi tre då välja ingredienser för max 100 spänn var då. Och där får man ta vad man vill, så där kommer vi inte veta vad den andra liksom har. Sen kommer vi testa varandras och sen kan ni även ni tittare kommentera och kommentera vem som vinner och rösta liksom. Ja. Alla kommer testa allas och så får man ge ett betyg mellan typ 1 och 5 säger vi. Ja. Har du något att tillägga där bak då? Sen. Nej, jag är fan hungrig alltså. Det är ju så att du har käkat. Ja, jag vet, men jag är fan hungrig ändå. Du äter ju bara mat, ingen så du kallar mig käften med dig. Det är mat, man behöver mat. Grabbar, vi har vi handlat klart, så nu är vi på väg. Ska vi starta grillen? Yes. Vi ska grill time. Vi har köpt ganska olika grejer. Vi får se sen vad vi har visar köpt. Sen vad vi har köpt, ja. Så, let's go. Okej, grillen är igång. Yes. Vi ska packa upp alla grejer och visa. Så vi starta igång. Ska jag göra köttet? Okej, hur går det? Kolla, det går bra, bror. Vad är det här? Riktigt kött, bror. Har vi visat vad vi har köpt? Nej, det har vi inte gjort. Okej, okay. Här har vi brödet. Brödet som vi använder. Det här kommer jag använda. Tortilla chips, tomat och lök. Och sen cheddarost där. Ja, du har ju mamma tar de här grejerna. Det kan ska vi alla använda. Sen jag har rostad lök, grillost eller typ halloumi, avokado, lök. Selvi har champinjoner, någon chili grej. Ja. Och så stark, habanero. Så stark, starka grejer. Okay. Och sen har alla tre eller fyra såna här var också. Det där, han håller på med köttet nu. Får vi se. Det här är vårt 10:e avsnitt, så det blir lite speciala tänkte vi, men vi insåg att vi kanske skulle ha planerat lite bättre, men vi gör det bästa utav situationen här. Ja, ser vi. Det är två påsar, ta av den. Den då? Ska du ha tre? Jag tar med tre påsar. Hur mycket ska du ha? Två puckar ska jag ha. Två. Fan, Kjell, du kan inte få upp en påse. Tjaft. Vad är problemet? Kolla! Du ska ha två eller en? En stor jävel. Jag gör en bara, stor. Stor. Då kör jag. Det här kommer gå. Vad hände? Nej, det går inte att smasha den. Vad händer här? Jag ska prova en grej, jag ska kolla. Jag ska göra osten i mitten på burgaren. Jävlar, smart. Är den där stora min eller? Ja, det är feta idén. Ja, jag har fan en idé också jag ska prova. Alla burgare är på. Yes. Mamma är snart färdiga. Det är bra tryck på elden här. Smak. Ska du ha lite eller? Kolla, du gör så. Mm. Sen du gör så bara. Snyggt. Ska vi se. Aj, jävlar. Lite bra. Det här ser bra ut. Kolla på den här. Och så den här också. Vilken är min? Den stora där. Den. Kolla, min har börjat spricka. Jävlar. Jävlar.
Vem har lagt i? Du eller? Vadå? Vem har lagt i ostet? Ja, det är hans. Aha. Ska du berätta lite vad det är du har gjort här i? Jag har lagt senap, ketchup, lök under. Mm. Även saltgurka? Saltgurka, eller? Ja. Och sen är det köttbuk med ost. Och sen lite tortillachips. Den här, ska vi se. Den här färdiga eller? Jag ser inte. Där. Är ni med nu? Du vet inte där det är fel håll, eller? Jag vet, men man gör alltid den. Så. Kolla saftet. kolla saftet. Och sen, bam. Jävlar. Testa på den här. Okej, okay, status mammut har klart sin burgare. Berätta lite vad det var i den. Det är grej på grillen här. Vi behöver förresten kolla. Vi behöver kolla en grej här. Hur ser det ut? Uff. Jävlar. Den här. Halloumi eller? Ja, grillost är ju... Vad fan har du lagt här inne sig? Va? Lite grejer. Det ser ju fan asgott alltså. Det är jävla bra värme på grillen. Ja. Lägg på andra bröt. Lite till. Snåla inte. Och så delar vi på. Så att alla kan testa varandra. Så. Ja, sen skär vi upp dem tänker jag. Ja. Okej, så mitt bröd här. Så kommer jag ta... Det blir väldigt spontant här. Vi planerade inte asbra men... Så är det med livet också, du vet. Ja. Det kommer allt oväntat. Jag tror de är klara nu, jävlar. Det här blir sketch att göra så, men lägga osten så. Hur fan gör du nu? Vad händer? Kolla vad händer med ditt bröd. Jag ser inte. Ta ut dem nu. Det är också ditt bröd. Den. De två, vad händer med dem? Ja, det är perfekt. Det är min, va? Det här är min. Det där är min mål. Låt den okay. Vänta, det är min. Nej, här är det. Var din. Okej, ostbrödet då. Ska vi se den mål. Vet, vad händer med mitt? Vad händer? Ja, jävlar. Det där ser inte bra ut. Det här får bli bra. Okej. Okay. Ja, den får jag ju börja om med. Det där går ju inte. Ja, jävlar. Nej. Oh, fuck it. Ta ut din hamburgare nu. Ja, nej, ska du börja bygga din nu eller? Ja, det här. Nu är det du bara som ska hålla koll på ditt då, för jag är klar med mitt. Vad fan är det för fel på min? Säljer vi som klart sist, som alltid i träningen och i allt i livet. Okej, vad har du på? Jag tar med alla mina grejer. Jävlar vad... Okej, hur ser det ut? What the fuck? Han blir så jävla bränt. Okej, okay. Här börjar vi. Vad är det för något? Barbecue. Uff. Lägger vi dubbel halloumi i botten. Dubbla den. Så. Början. Uff. Kraltsås. Okej, så kött, avokadosås, lök, rostad lök. Lite mer barbecue på den här också. Fy fan. Fan. Damn. Yeah. Nice. Smakar. Det ser vi att tappa precis nu. Alla mina champinjoner. Jag fick börja ut här. Så ser hans ut då. Lite fucked up men smakrik ändå. Okej, det är bröd i. Kött och så har jag lagt sån här starkost och en bit halloumi. Ja. Och sen sån här, fuck heter den här? Habanero. Och en champignon. Okej, nu är början klara. Alla ska testa sin egen först innan. Kör man. Nej. Åh gud. Nej, det var man. Åh gud. Jag har 1 och 5. Det är mycket halloumi. Till det riktiga testet nu då. Vem ska testas först då? Yes, då börjar vi med mamma. Så jag och Selvi ska alltså testa och ge betyg 1-5 då. Ja, också. Riktigt bra. Jag ger nog den här fan 4 tror jag. 3,5. Jag tyckte drickan. 3,5. Jag tyckte 3,5. Drickan passade bra. Jag gillar inte senap. Då går jag till din eller? Det är det avokadon där. Som du la. Vad säger du om min? Det enda jag tänkte på själv var lite för mycket halloumi kanske. Ja. Men drickan till då, vad tänker du? Ja, en 4 typ. Ja. Den är nästan, alltså den är inte helt Nej. Så perfekt. Det ligger åt det hållet. Det var samma jag kände med din. Du får en 4, den här smakar skit. Kameran dog tyvärr, så vi kör sista nu då. Jag fick 4 av båda er va? När ni tar en bett så måste ni ta en bett av den här habaneron också. Okej, jag kör också då. Riktigt hett burgare, starkt burgare. Jag gillar starkt man. Oh fuck. Det är lite för starkt för mig. Det är nice. Alltså, det är en bra burgare. Burgaren är riktigt bra, men den där habaneron, den kan gå bort. Ja, exakt. Helvete. Jag ger den en 3. Du är bra, men jag säger som mammut. Den här styrkan drar ner det till en 3. Det hade varit en 4 annars, tyvärr. Ja.
Rösta på om ni tycker Mammuts nachobröd var bäst. Min halloumi, avokado eller Selvis starka. Det blev som det blev, men... Så vi ber om ursäkt för lite dålig planering och en grisig video. Får vi 100 likes så kör vi mer käkvideos. Ja. Nu ska vi äta upp här. Ha det bra. Ha det bra. He's the guy who's the talk of the town with the restless gun. Don't you bother to fool him around. Keeps the vomits on the run, boy. Keeps the vomits on the run.